Där sitter min vän igen, trollsländan som kommer och sätter sig på min pensel. Konstnär måste lära sig alla tekniker. Det må vara oljemålning eller det må vara gouache eller akvarell eller grafiska verk eller skulptur. Det är någonting som man bör försöka se på allt. Kanske man kommer få fram någonting, något oväntat, och man kan också använda olika tekniker i samma måleri. Som det här till exempel. Jag kallar för det inre ögat. Inuti människan så finns det ju som en kamera eller ett öga som noterar allt den ser. Och detta inre öga är mycket viktigare för mig än det yttre ögat. För inuti min hjärna så kan jag få fram bilder och minnas saker och ting som jag har sett någonstans för länge, länge sedan. Under mina 40 år som konstnär har jag haft mer än 200 utställningar i Europa, Nordafrika och Nordamerika. Jag skulle förmodligen ha kunnat vara en av Sveriges mest kända målare. Men som 20-åring tackade jag nej till ett erbjudande som var ämnat till att leda till ett stort genombrott. Och idag är mitt namn mer känt utomlands än i mitt hemland. För det var i Spanien som mina romantiska, symbolistiska och ofta bisarra målningar till slut välkomnades, snarare än i Sverige. Det är lustigt vilka trick ödet och tiden kan spela en människa i hennes karriär. Hade jag varit villig att offra den jag älskar och kunna kompromissa om den jag innerst inne är, så hade jag kanske slagit igenom snabbare och blivit mer berömd än jag är idag. Men jag undrar ändå om det inte var bättre på det hela taget att det blev som det blev. Även om det tog några årtionde längre än jag hade planerat. Jag tror nog egentligen att det faktum att jag leddes in på en väg som färre människor vandrar var det som i slutändan gjorde hela skillnaden.
var 16. Och sen gifte vi oss när hon var 17 och jag var 20. Så det är 35 år nu. Havet är som en evighet. Det finns ingen början, inget slut. Det är som ett universum fast i bara längd och bredd. Och naturligtvis djup. Men det är som ett evigt urverk som ständigt och jämnt tickar mot med sina krafter mot naturen och formar ett landskap, det landskapet som vi ser idag och som kanske om ett antal tusen år har raderat ut allt igen och då uppstår nya öar, nya vulkaner. Hela tiden så rör sig jordytan och formar detta och vi lever under en liten tid i hela detta stora.